Det är ju svarta streck där uppe, jag vet inte om de kommer med. Man ser inte exakt hela hatten, det är lite som saknas hatten. Idag ska vi träffa Gustav som har blivit skadad för livet. Jag tycker det är fruktansvärt. Det är obehagligt. Det är slaskigt och jävligt ute på backen. Man blir blöt när man är ute och går liksom. Det är för jävligt. Fy fan. Usch. Ja, jag blir less. Ja. Jag har inget mer att säga. Reporter var Dmitrij Kosakov.